Under brand- och räddningskursen så har vi fått prova på massa olika saker som har med räddningstjänsten att göra. Rökdykning med kallrök. Vi har provat vattenlivräddning och så har vi fått släcka bränder med handbrandsläckare och strålrör och så. Det har varit väldigt roligt och vi är väldigt duktiga lärare som också är räddningspersonal och så. Det är en liten skola, vi är 120 elever ungefär. Det är lättare liksom att lära känna fler. Jag har fått utmana mig ganska mycket. Jag har varit rädd speciellt för höjder och så. Vi har hållit på med höghöjdslivräddning och då har vi fått göra något som kallas rappellering och då ska man fira ner sig för en hög byggnad då. Jag trodde aldrig att jag skulle klara det, men det gick jättebra och det var väldigt roligt. Det är ett högskoleförberedande program, så det kan ju vara om man vill plugga något med natur som man måste komplettera. Som jag vill plugga brandingenjör, då måste jag komplettera med tekniskt basår. Du kommer få ha jätteroligt, träffa många nya människor som förhoppningsvis har lika intresse som dig som vill testa den här kursen. Det är en skola med väldigt bra lärare och de finns liksom tillgängliga när man behöver dem. Det är bara liksom fråga, så det kommer vara roligt.